Hej hej! Jag hade tänkt spela in en video idag igen. För jag har en bokal. För jag har lite nya böcker. Jag hade tänkt sitta ut egentligen. Men sen tänkte jag att mina grannar nog skulle tycka att jag var konstig om jag satt där mitt i trädgården och pratade med mig själv. De tycker säkert redan att jag är konstig, men om jag börjar prata med mig själv så kanske det blir ännu värre. Kanske de tror att jag är ännu knappare. Så jag står här vid min nya lilla fina bokhylla för att det lyser in fint här från fönstret. Så att det blir bra ljus. De flesta böckerna som jag har, som jag ska visa idag, är från second hand. Och några har jag fått och så. Kan ju börja med de som jag troligtvis köpte först. Den första är Au Pair av Melissa de la Cruz. Jag har velat läsa den här ett tag, eller jag tyckte att den verkar ganska intressant i alla fall. Men jag har inte hittat första delen någonstans utan bara typ fjärde och så. Och när jag hittade den här i inbundet, ganska fint, vad heter det? Fint skick, så bestämde jag mig för att köpa den. Omslaget är ju vedervärdigt tycker jag, det är jättefult. Så här ser den ut på insidan, mörkblå med silvertext. Jag vet inte när jag kommer läsa den. Men någon gång kommer jag i alla fall göra det. Hoppas jag. Sen så, den där köpte jag på second hand. Och min kompis köpte också en bok på second hand. Och där så har de på second handet i stan där jag bor. Så kan man köpa tre böcker och betala för två. Och eftersom att hon köpte en bok så köpte vi dem tillsammans. Så fick jag en gratis bok. Och det var Över näktergalens golv av Lien Hörn. Jag ångrar mig lite, för att jag hade svårt att välja, jag hittade ingen bra bok. Men den här, det kan inte se just nu, men ryggen är väldigt bruten på den här och jag tycker inte om det. Men jag tog den ändå, men sen efteråt kom jag på att jag kunde ha tagit någon annan i serien, kanske typ tredje boken istället, för den var ju mycket finare skick. Men jag betalar ju ändå ingenting för den, så att om jag hittar den någon annanstans i bättre skick så kan jag ju köpa den då. Sen så var jag även på bokaffären förra helgen och hittade den här, Pelle Svanslös på äventyr av Gösta Knutsson. Det här är första boken och jag såg den nere i rekällaren och fastnade direkt för omslaget, för jag tycker katten är så himla gullig. Dock är både sidan ful, som ni inte kan se, och baksidan, för den är helt röd och konstig. Men framsidan är i alla fall snygg. Dagen efter att jag hade köpt den här så var jag på loppis. Och då såg jag den här lite äldre versionen som är inbunden. Så tänkte jag, nej, jag har ju redan första. Det är onödigt att slänga ut pengar på den igen. Men nu ångrar jag mig lite för att jag vill ha de här lite äldre. Istället för att jag läste den här och den var jätterolig. Och jag vill ha alla i serien. Så ja, jag ångrar mig lite. Sen kommer vi till två böcker som är från biblioteket. Fast det är mina egna. Den första är till Bokcirkeln. Och det är Metro kanske. 2033 av Dmitri Glukowski kanske. Vi ska läsa den här Bokcirkeln. Den är väldigt tjock. Den ska vara utläst till den 25 juli. Och jag har inte börjat. Texten är dessutom minimal. Och ja, jag är bara halvvägs genom att läsa Sacrifice och har inte läst så långt som jag borde ha gjort i Sagan om ringen än, så vi får väl se hur det går med den här. Sen har vi en bok som jag fick, mitt bibliotek har sommarboken, och det är att man läser fem böcker och sen får man en bok. Och jag brukar alltid ta böcker som jag inte läser, för jag vet inte varför. Till exempel den här tog jag ett år och den har jag inte läst. Det var flera år sedan jag tog den. Så jag tog en bok i år som jag inte behöver läsa, och det är Skriva om igen. Den här kan man bara bläddra igenom, för det är så här skrivtips och så. Himla cool bok. Då behöver jag i alla fall inte känna mig tvingad att läsa den. Men man kan bläddra igen och jag tycker om den. Så det känns lyckat. Sen har jag även fått ett recensionsexemplar. Och den sitter i en sån här fin liten perm. För det var bara i
papper som är pappersformat och det är oj. Det är jag som är Caroline av Peter, jag kan inte uttala hans namn, Barlack kanske. Fick sitta några minuter och trycka hål i sidorna så att jag kunde få in dem i pärmen. Sen så ställde jag den där hålslaget på golvet. Och sen snubblade jag på den. Och då trillade alla de här små hålen ut och det var inte alls kul. Den måste jag läsa också någon gång snart. Och sen i helgen så var jag i en annan stad. Där gick jag in på second hand. Och alltså, vad mycket böcker de hade. Det var inte så värst organiserat, men de hade otroligt mycket böcker. De hade en hel hörna bara full med böcker och jag var i paradiset. Jag köpte faktiskt 4 böcker där. Nej, 6. Jag köpte 6 böcker där. För bara 40 kronor. Så det är nice. Den första jag köpte är inte till mig själv utan till min kompis. Och det är Drömmar och stjärnsmällar av Louise Renison. Det är en bok i serien Georgia Nicholsons dagbok. Och hon läser dem, så jag köpte den. Sen jag läste första Pelle Svanslös så har jag varit på jakt efter resten av serien. För alltså, ärligt talat, jag älskade den boken. Den var så jäkla rolig, jag skrattade hela tiden. Och när jag var då på det här loppet så hittade jag boken om Pelle Svanslös. Och det hela samlade alla Pelle Svanslös i en och samma. Egentligen ville jag inte ha den här utgåvan. För jag vill ha alla var för sig så att jag får de fina omslagen. Och dessutom så är inte sidan så i jättefint skick. Men eftersom den bara kostar 5 kronor så köpte jag den ändå. Så kan jag i alla fall läsa serien och sen kan jag ju köpa på mig de andra finare omslagen sen. Jag var faktiskt på ett antikvariat igår och letade lite. Och då hittade jag typ 5 Pelle Svanslös, men de kostar 40 kronor styck och det har jag inte råd med. Eller jag har råd, men jag vill inte slänga ut pengar på dem. Sen så köpte jag på mig 2 böcker som jag inte har någon aning om varför jag köpte. De verkade intressanta, jag har aldrig hört talas om dem. Det är i alla fall en serie som heter Young Samurai. Det här är första, Krigarens resa, av Chris Bradford. Det verkar handla om någon samurai och lite pirater. Det här är första delen av 3 och det här är andra delen av 3. Tyvärr hade de inte, det här är Krigens värld, tyvärr hade de inte 3:an och det är lite irriterande. För tänk om jag läser de här och de är jättebra, då tror jag att det kommer bli lite svårt att hitta 3:an. Eftersom jag aldrig har sett den här serien alls förut. Sen så köpte jag 2 böcker till på det här second handet. Den ena. Det känns som att jag... Nej, det var inget. Den ena var Tidsresenärens hustru av Audrey Niffenegger, eller hur man uttalar det. I inbundet faktiskt. Jag har läst ganska mycket bra om den här boken. Och därför vill jag bilda min egen uppfattning. Kanske inte inom den närmsta framtiden. Men det är kul att ha den i alla fall. Och eftersom den är inbunden så har den även, inte världens renaste kanske, på insidan. Den är röd, lite skitig. Och sen så har den vit text så. Någon gång kommer jag att läsa den. Och den har väldigt snyggt omslag som ni ser väldigt bra nu. När jag visar upp det så bra. Jag gillar den gröna färgen. Och det där kan jag fixa senare. Sen så hittade jag även en annan bok som jag blev jätteglad över att hitta. För jag ville att läsa den ett tag. Och ja. Det var Jokern av Marcus Zusak. Ni som såg min första bokhaul eller andra eller någonting vet att jag fick boktjuven i födelsedagspresent. Och har inte läst den. Men i alla fall, jag planerar att läsa den här också. Och den är väldigt bra, ganska bra skick. Ryggen är lite så här snia, men inte så att man störs på den. Och den är lite skitig eller någonting, lite skav. Men för 10 kronor tycker jag inte gör så jättemycket. Ja... Sen så kommer vi till den sista boken som jag köpte idag. Och ja, det är Jag minns att jag sprang av Ron McLarty. Har aldrig hört om den här boken förut. Va? Vem pratar du med? Men, min syster kommer att avbryta mig lite där. Nej, jag köpte i alla fall vad Jag minns att jag sprang. Jag har inte hört någonting om den här.
Men jag tyckte att den var snygg. Eller jag såg den där i bokhyllan på second hand i stan. Och tyckte att ryggen var väldigt snygg. Och det syns inte så bra nu heller. Men den är snygg i alla fall. Och sen så läste jag baksidan och den gjorde att jag blev väldigt intresserad. För jag tycker om, det handlar om en man som typ ger sig ut på en liten roadtrip med sig själv. På en cykel. Och jag tycker om typ roadtrip och sånt här när man bara ger sig ut för att... Ja, jag vet inte. När de bara så här sticker ifrån allting och sen träffar massa människor på vägen. Det hade varit jättekul om den här kunde fokusera så att ni kunde se hur snygg den var. Verkar inte som att den är vild idag. Jo, nu. Kolla här. Den är helt himmelsblå. Sen är det lite gräs här nere. Väldigt snyggt tycker jag. Den där kostar i alla fall bara en 10 så att förhoppningsvis kan jag läsa den för den verkar väldigt intressant. Som jag sa nu så läser jag Last Sacrifice av Rachel Mead. Och jag är bara så här mycket igenom. Halvvägs ungefär. Den är jättebra. Tyvärr hinner jag inte läsa så mycket. Eftersom jag måste läsa Sagan om ringen. Och jag måste läsa 40 sidor till Simon. Och det tar en evighet att läsa. Det går långsamt. Men den är faktiskt jättebra. Ja. Tack för att ni tittade. Får vi hoppas att jag kanske inte köper så himla mycket böcker. Fast det är bra att jag inte köper nya böcker i alla fall. För om alla de här böckerna hade varit nya, då hade jag varit punk. Kan vi ju kanske säga så. I alla fall, tack för att ni tittade. Hej då!